Nico Testsvård. Här testar vi Nicos radiostyrda produkter till gränsen. Idag, Nico Slammer. Kommer den överleva ett fall från den här höjden? Den här bilen är superstark. Den har 5 hjul, den slår och dansar. Men kan den klättra i berg? Självklart! Slammer kan klättra i 40 graders vinkel. Slammer är snabb, stark, vänder sig och är ostoppbar på vilken yta som helst. Den supersnabba laddaren laddar upp ditt batteri på bara en timme. Så överlevde Slammer vårt galna test. Självklart. Det är ju en Nico.